var mycket och jag fick sträng och träden ut. Då utsätt man dem för beteende som splittrar gemenskapen, som förstör relationerna i flocken. Och det där är ganska farligt, för att en grupp, en flock, bygger på 100% bra sammanhållning. För har man bra sammanhållning, då kan man samarbeta bättre och då går jakten bättre och då har man större chans att överleva. Så det är alltså överlevnadsvärde vi handlar om. Och jag kunde se hur hundar har minst 15 olika beteenden för att jobba på relationen, för att se till att man trivs med varandra, för att bonda. Och jag ska dra igenom dem lite snabbt, för tiden tillåter inte att jag gör någon fördjupning av det. Leka, det är så viktigt att leka med sin hund, inte stå och kasta pinnar så här. Men leka, ha mysigt ihop, kul ihop. The family that plays together stays together. Aktiv underkastelse, det är det du ser när du kommer hem, hunden har varit ensam hemma och kastar sig över och pussar dig och gnäller som en valp. Det är väldigt viktigt att hunden får uttrycka den, så att man ska hälsa ordentligt på sin hund när man kommer hem. Man sätter ner kassarna ifrån sig och så får man sitta på golvet. Har man då en labrador så hälsar inte hunden på en själv utan i kassen. Förstås. Ursäkta alla labradorer. Och dessutom har hundar väldigt mycket aggressionshämmande signaler. Och när hunden kryper upp lite grann och ser lite ynklig ut, då ska man omedelbart stoppa om man nu är kär vid rösten och säger: hörru, vad är det du håller på med? Om hunden börjar så här, då kan man säga okej. För att om man trampar på hundens signaler, nonchalerar dem, när hunden säger: snälla du, jag ger mig, du är störst, bäst och vackrast, okej. Om man trampar på det, då kan man få bryta gemenskapen, bryta det här bandet. Aggression inom en grupp är väldigt känsligt för hundar, så därför ser man ofta hur hundar försöker hindra. Om två hundar tänker börja slåss, så försöker andra hundar lägga sig i och se till att de inte slåss. Jag såg två hanhundar stå mot varandra med svansarna i vädret spända, och man såg att de tänkte börja slåss. Och så var det en border collie som såg detta, så han kom rusande från långt håll. Han hade sett slagsmål på gång, och så sprang han runt dem, han vallade. Så där stod de där slagskämparna och var alldeles snurriga och kunde inte slåss. Hundarna har ju en oerhört rik kommunikation. Och det värsta jag förstår är att vi som människor, vi missar så mycket. Jag har tagit del efter del på hundar och specialstuderat under många, många år då. Och en av de roligaste delarna att titta på, det är öronen. Du vet, kommer du närmare en halv meter så åker öronen ditåt. Är hunden så lite tveksam så har flygplansvingar. Och när du är ute och går så åker öronen bakåt för att lyssna på dig framåt och bakåt. Och det är ett enormt spel. Så titta, ska jag säga, likadant med blicken. Studera hunden, helst när han inte ser dig. Så får du se vad oerhört mycket grejer du ser. Det är så mycket muskler runt ögonen, va? Så att om det kommer en tik som hunden tycker om och passerar förbi, då ser man ögonen blir nästan som två hjärtan. Ja, och så kommer en hanhund strax efter det som han inte gillar. Och då ser han ut som en ond själv. Och det är allt med bara blicken.